Eddie! Förgrömmade rockdåre! Eddie Medusa där med sin version av Words, en låt som från början gjordes av gruppen Bee Gees. Det är dags för Eddie-hörnan igen. Lite nyheter då kring Eddie detta året och allt till slut började hända runt honom. Dokumentärfilmen Eleganten från vidderna har klättrat ner till andra plats på Sverigetopplistan över veckans DVD. Toppar just nu gör Melodifestivalen karaoke. Enligt ett inte helt bekräftat rykte så ska också torrent-sajten Tanka Fett ha kollapsat efter att någon har lagt ut en torrent till dokumentärfilmen om Eddie Medusa. Ägaren till Tanka Fett ska ha blivit stämd för Eddie-torrenten och att detta är anledningen till att sajten också stängts ned. Dessa rykten bekräftas på Tanka Fetts sida på Facebook och denna nyhet får jag tacka luftkaffe.se för. It's the Eddie Medusa Disco and Rock and Roll Show! Ja, Eddie Medusa eller Errol Norstedt, han var en man som kunde skriva musik om vad som helst. Han blev inspirerad av i stort sett allting. Ta till exempel denna låt. Hur många har egentligen blivit inspirerade att skriva en sång om en maskros? Alla lagar blint. Ingen plockar en maskros och ger åt sin vän. Den får stå där den står tills den dör. Fast en lysande gul är den anses som ful. Den får stå där och känna sig utanför. Så jag plockar en maskros och två eller tre som jag ger till en vän jag har kär.
nonchalera förbud som vi inte har nytta av här. Livets sång blir till tvång, blir till tvång när vi tvingas till sånt som vi ej tycker om. Men jag tror att det bor någon gud inom oss som talar om när vi gör fel. Ingen plockar en maskros och ger åt sin vän. Den får stå där den står tills den dör. Fast en lysande gul är den ansedd som ful. Den får stå där och känna sig utanför. Jag plockar en maskros och två eller tre som jag ger till en vän jag har kär. Och nu låter mig Gud nonchalera förbud som vi inte har nytta av här. Ingen plockar en maskros och ger åt sin vän. Den får stå där den står tills den dör. Som jag ger till en vän jag har kär. Och nog låter mig Gud nonchalera förbud som vi inte har nytta av här. En av Bert Karlssons personliga favoriter där när det gäller Eddie Medusas musikskatt, låten Ingen plockar en maskros. Vi ska sluta Eddie-hörnan för denna gång med en låt av Eddie Medusa som heter Nu är det du. Då var det stor
grömmade rockdåre.